Yes, då går vi vidare med vår lilla del av den här lektionsserien som alltså handlar då om straffmätning och straffvärdesbestämning. Jag gjorde även på när det gällde försvårande omständigheter en liten, och i vår introduktion också, en liten koppling till det som heter val av påföljd. Så att jag ska inte, det är inte det vi pratar om nu, val av påföljd kommer i senare i den här lektionsserien. Men jag gör ändå en liten flört ditåt för att visa att det här med straffvärde har betydelse för valet av påföljd. En spännande grej som jag tycker är lite spännande att den finns kvar. Jag kanske ska kolla att den finns kvar. För att den är inte så tidstypisk för vad politikerna vill just nu. Nu ska vi se här, 34. Där, vid val av påföljd ska rätten fästa särskilt avseende vid omständigheter som talar för en lindrigare påföljd än fängelse. Ja, precis, den finns kvar fortfarande. Så att det här är någon slags lagstiftaren har liksom sagt att helst ska vi undvika fängelse. Och det här kanske kommer förändras framöver, ha lite koll på det. Men för man pratar inte riktigt i de termerna idag tycker jag, utan det är mer att man ska ha fler i fängelse. Så. Men i alla fall, det står fortfarande fast det här, liksom, att man ska leta efter omständigheter som talar för en mildare påföljd än fängelse. Och då blev det min lilla flört till det här med val av påföljd som alltså kommer sen redan nu när vi pratar om förmildrande omständigheter, nämligen att förmildrande omständigheter ska då vara saker som man aktivt letar efter för att se till att ja, men det här kanske inte måste bli fängelse, utan vi kanske kan välja villkorlig dom eller skyddstillsyn eller någonting sånt istället. Annars så handlar, och nu kommer jag in då på det här med, åter tillbaks till det här med straffmätningen. När vi avgör ett brotts straffvärde så är det för att avgöra liksom, eller kunna mäta brottets tyngden på den påföljd som ska följa på brottet. Inte bara vilken påföljd, för det här handlar om vilken, utan också hur sträng ska den påföljden vara. Om vi tar fängelse så vet vi att man kan få fängelse från 14 dagar upp till livstid. Och för vissa brott, jag har exemplifierat tidigare med misshandelsbrottet, så har vi liksom, ja, men då har vi 14 dagars fängelse som det lägsta och så har vi 2 års fängelse som det högsta för normalgrad i misshandel. Ja, men var någonstans på den här straffskalan ska vi hamna? Det är liksom straffmätningens viktigaste bit. Sen får det betydelse också för val av påföljd, men det kommer vi till senare. Exempel på förmildrande omständigheter. Och de har vi framförallt i 29.3. Jag kommer att prata om andra lagrum också som egentligen inte kanske kallas för förmildrande omständigheter, men det är en förenkling vi gör här för att de har effekten att påföljden blir mildare, inte lika sträng. Men i 29.3 så pratar man i alla fall om förmildrande omständigheter. Och det kan till exempel handla om att någon provocerar fram ett brott. Så att om du misshandlar mig, fast det är för att jag har hållit på att trakassera dig och liksom kalla dig fula saker och hota dig och liksom så här, och till slut så bara du flippar totalt på mig och så, då kan det vara en förmildrande omständighet för att jag liksom har provocerat fram det här genom mitt uppenbart kränkande beteende. Här har vi i 29.3 första punkten. I 29.3 andra punkten så har vi, och det här pratade jag om i introduktionen till det här med straffmätning, om att min förmåga att inse konsekvenserna av mitt agerande kan ha betydelse. Om jag har låg förmåga, alltså svag förmåga, eller jag har svårt att förstå att det jag gör får den här konsekvensen, då kan det vara en förmildrande omständighet. Det kan ju faktiskt också påverka uppsåtsbedömningen, men det är ju en annan sak, för det påverkar ju bedömningen av huruvida det faktiskt är ett brott överhuvudtaget. Men om vi är ju en del i rättsprocessen här, att domstol har kommit fram till att det är ett brott, att jag är skyldig, och nu är frågan vilken påföljd ska jag få och hur sträng ska den påföljden vara. Och min förmåga då att förstå, avgöra vad kommer mitt agerande leda till, kan ha betydelse i mildrande riktning om jag har svårt att förstå mina konsekvenserna av mitt agerande. På grund av en psykisk störning ska jag säga.
En annan sån här punkt som används ibland är att brottet föranletts av stark mänsklig medkänsla. Vi kanske kan tänka oss lite klassisk Robin Hood-tanke här, att ta från de rika och ge åt de fattiga. Kanske skulle kunna fungera, jag vet inte. Men liksom i teorin i mitt huvud så låter det som ett bra exempel i alla fall. Att om jag stjäl för att ge dig någonting så att du får mat för dagen och överlever och kan ge mat till dina barn och så vidare. Då kanske det är en förmildrande omständighet. Det här används, vad jag vet, mer ofta kanske inom det som handlar om barmhärtighetsdråp eller barmhärtighetsmord. Jag blandar alltihop vad de brukar kallas. Men i alla fall, om man tänker sig att mord är ju huvudbrottet vad gäller det uppsåtliga dödandet. Sen finns det ett brott som heter dråp och då dråp handlar om att det finns väldigt mycket förmildrande omständigheter. Då kan man säga att en förmildrande omständighet, och då påverkar det till och med valet av brott där. Det är mänsklig medkänsla. Och om jag lider av en obotlig och dödlig sjukdom som genererar massa smärta och ångest och så vidare, som gör att jag vill liksom avsluta mitt liv, då får jag ju göra det. Suicid är ju liksom inget brott, så jag får ju göra det. Men i den situationen så kan jag ju få hjälp av någon. För det kan ju vara så att jag är så svag och sjuk att jag har svårt liksom att avsluta mitt eget liv. Och då kan jag få hjälp av någon att avsluta mitt liv. Och då finns det alltså situationer då man faktiskt, den som dödar mig då, döms ju för ett uppsåtligt dödande. Men får väldigt lite straff på grund av att ja, men jag ville ju dö och den som dödade mig gjorde det av en stark mänsklig medkänsla för att jag led så mycket. Och då ska man få väldigt lågt. Dels påverkar det till och med då om det ska vara mord eller dråp, men så kan det också påverka då själva straffet inom dråp. Och där har man ju sett exempel liksom på att dråp som har en, nu ska vi se så att jag inte ljuger här, men är det inte så att dråp har ett lägsta straff på 6 år. Lägst 6 år, precis. Men jag har sett flera fall där man är långt under 6 års fängelse för dråp på grund av att det finns så mycket förmildrande omständigheter där bland annat den här punkten om stark mänsklig medkänsla är väldigt betydelsefull då. Man kan också tänka sig, och nu är vi inne på, som ni såg här så bytte vi nu lagrum från 29.3. 29.3 är lagrummet som handlar om förmildrande omständigheter. För er som är intresserade liksom av att lära sig fler begrepp och så, för mina elever så räcker det gott att vi klumpar ihop allt det här till förmildrande omständigheter, för de har den effekten liksom att påföljden blir lite mildare. Egentligen kommer de in lite olika delar, olika tidpunkter i rättsprocessen, men jag blandar inte in det här. 29.5 kallas egentligen för billighetsskäl, om jag kommer ihåg det rätt. Men det har också effekten att vi liksom får en mildare påföljd, så därför klumpar jag ihop det här och pratar om det som förmildrande omständigheter. Läser du juridik på en annan nivå än den som jag undervisar för här så får du avgöra själv då hur du vill ta det här vidare, men det får den effekten i alla fall att påföljden blir mildare. Hög ålder eller dålig hälsa. Så är jag obotligt sjuk i livets slutskede och jag begår ett allvarligt brott så kommer jag inte få ett långt fängelsestraff. För det vore liksom ett oproportionerligt stort, tungt straff för mig att bära i relation till de som har många år kvar av sitt liv, till exempel. Om jag medverkar till att brottet uppklaras, alltså jag ringer polisen och säger hej, du, nu är det så att nu har jag slagit ner en person här som ligger här och blöder. Skicka en ambulans och jag väntar här på polisen så kan ni ta in mig och jag kommer erkänna allting och sådär. Då ska det vara förmildrande. Än om jag liksom lämnar den personen blödande på marken och sticker därifrån och försöker hålla mig undan. Då är det inte förmildrande. Men om jag aktivt medvetet medverkar till brottets uppklarning så ska det vara en förmildrande omständighet. Sen finns det en väldigt intressant grej som har kommit in i 295a-paragrafen. Och det handlar om det som brukar kallas för kronvittne. Är jag på fel? Ja, jag är ju helt fel kapitel här. 29 ska jag till. 295a. Där.
förlåt, där. 2022 kom den här in. Och ett kronvittne har man diskuterat ganska länge att vi borde ha något system för i Sverige. Det finns i till exempel i USA har funnits länge att om jag är misstänkt för ett brott, men jag är beredd att tjalla på någon annan, vittna mot någon annan, som då kan dömas för ett allvarligt brott. Inte någon jätteringa brottslighet, utan ett allvarligt brott. Säg att jag är misstänkt för narkotika, att ha sålt narkotika. Jag blir ertappad med att sälja narkotika på stan. Och jag åtalas för narkotikabrott. Och så säger jag så här, jag vet vem som har, alltså jag vet ju vem jag köper narkotikan av. Och jag vet vem som för in narkotikan i Sverige som smugglar in tonvis med kokain varje år. Det vet jag inte. Så ge det inte på mig nu. Ingen aning. Sånt kan jag inget om. Vi låtsas att jag vet det. Och så säger jag, jag är beredd att vittna mot den personen så att ni kan liksom ta fast en riktig nyckelfigur här i narkotikahandeln. Ja, då kan det vara någonting som, då gör det mig till ett kronvittne. Och kronvittnet ska då få en strafflindring på sitt eget straff. Så när jag då sen döms då för mitt narkotikabrott så kommer jag inte få alls lika hårt straff. Det här är liksom ingen, jag säger det igen då, att det här räknas egentligen kanske inte som en förmildrande omständighet. För det här kommer liksom in senare i, det har ju ingenting att göra med hur jag gjorde brottet eller vad jag gjorde i direkt anslutning till brottet, utan det här kommer ju in långt senare i processen, alltså när jag är i en rättsprocess och att jag då erbjuder mig att hjälpa till i en annan rättsprocess. Men det får effekten att min påföljd blir lägre, så därför pratar jag om det i samma andetag som jag gör om förmildrande omständigheter. Men det är alltså en förenkling egentligen. Så kronvittne, det diskuteras faktiskt fortfarande huruvida man ska införa det eller inte, eller hur man ska utveckla det här. Men i praktiken så tycker jag i alla fall, och här får ni gärna rätta mig ni som kan det här bättre, men jag tycker egentligen att vi redan har ett system med kronvittnen i och med 29.5a-paragrafen. Yes, det här med förmildrande omständigheter då, om vi vill likna det här vid den här, eller visualisera det med gungbrädan, så ja, ju mer förmildrande omständigheter vi har, desto mer tippar det ner mot mildare påföljd här borta. Om vi tänker oss en straffskala, misshandelsbrottet från 14 dagars fängelse upp till 2 års fängelse. Var någonstans ska jag landa om jag domstol kommer fram till att det jag har gjort är normalgrad i misshandel? Jag kan ju hamna på 2 år eller på 1,5 år eller på 14 dagar. Ja, men är det mycket förmildrande omständigheter så talar det alltså för att jag hamnar lägre ner på den här straffskalan. Vi kommer också prata om till exempel ungdomsreduktion och så här i den här lektionsserien som också påverkar straffet, hur hårt straff man får. Men det blir en annan story. Tack så länge.